Mät de fasta kostnaderna i förhållande till intäkterna. Bedöm hur lång tid det kommer att ta för dig att producera en vinst. Gör den modellen och lev i ditt företag med resultaträkning och balansräkningen. Likviditeten, det är det som ofta får företag gå omkull. Därför är det central vikt att hålla ett öga på likviditeten, tänka i likviditetsplanering för att se till att företaget överlever. Det här är också det stora övervägandet, hur jag ska satsa framåt och hur jag behåller flexibiliteten för att kunna fatta rätt beslut. Den här kan vara ett stöd för dig, det vill säga när det gäller om jag ska tjäna pengar, ett övervägande jag ska göra, kan vara att har jag riktigt stor marknadsandel så tjänar jag pengar. Ger jag mig ut och konkurrerar med väldigt många andra företag så kanske det är så att det är så många konkurrenter där så att jag kommer inte att tjäna några pengar. Jag kommer att ha svårt att hitta kunder. Och går jag vidare...